Hej allihopa, mitt namn är Robert och välkomna ska ni vara till ett nytt videoklipp. I det här videoklippet så ska jag vara i Uppsala. Ja, det är Sveriges fjärde största stad efter Malmö, Göteborg och Stockholm. Ja, jag ska vlogga där. Det kommer bli kul i detta videoklipp, så ja, låt oss ha kul. Ja, mina vänner, jag är nästan där. Ja, mina vänner, jag är äntligen här. Ja, nu går jag ner för rulltrappan. Eller ja, jag står still. Okej, nu går jag det hållet. Nu är jag i ICA-butiken här i Uppsala. Ja, nu ska jag till en plats som staden är känd för. Och det är domkyrkan. Jag ska även se universitetet som gör staden så känd. Okej, nu är jag bredvid ån här i Uppsala som heter Fyrisån. Okej, nu är jag bredvid fontänen och parken här i Uppsala. Okej, nu utforskar jag parken här i Uppsala. Ja, mina vänner, jag ser domkyrkan där. Alltså, se så högt det är, den där domkyrkan. Okej, jag är bredvid den där byggnaden där blåljusfordon är parkerade här i Uppsala. Ja, mina vänner, nu är jag på buss. Ja, jag ser mer av domkyrkan senare. Jag ska se någonting annat här i Uppsala än så länge. Okej, jag fortsätter bussresan här i Uppsala. Kolla in torget här i Uppsala. Ja, mina vänner, fortsätter åka med bussen här i Uppsala. Ja, mina vänner, nu är jag i arenaområdet här i Uppsala. Ja, här pågår sport bland annat. Ja, Uppsala är känd för sitt innebandylag, Storvreta. Ja, det är en av de största klubbarna i den här staden. Ja, det finns även en fotbollsklubb som heter Sirius, som också kommer från den här staden. Ja, men de spelar inte i det här arenaområdet. Ja, de spelar ju såklart i Allsvenskan, Sirius. Okej, nu är jag bredvid friidrottsarenan här i Uppsala. Och kolla in hotellet där. Ja, nu bor jag ju redan på ett annat hotell. Ja, Uppsala har också en hockeyklubb som heter Almtuna. Okej, nu är jag bredvid tingsrätten här i Uppsala, domstolen. Ja, mina vänner, det regnar här i Uppsala. Och där har vi arenan där Sirius spelar sina hemmamatcher. Studenternas IP. Där har vi ett Nordic Wellness gym. Ja, jag tränar också på ett sådant, fast i Skånska Klippan. Okej, nu är jag bredvid sjukhuset här i Uppsala, Akademiska sjukhuset. Ja, den här staden är känd för sitt universitet. Det är en universitetsstad på riktigt. Okej, nu går jag upp för kulen här i Uppsala. Okej, nu är jag bredvid slottet här i Uppsala. Ja, mina vänner, den här byggnaden är faktiskt ett konstmuseum. Ja, mina vänner, jag kan utforska här gratis. Ett av de bästa sakerna att göra här i Uppsala. Ja, mina vänner, nu är jag inne i museet. Gratis, fantastiskt. Ska kolla runt. Ja, mina vänner, kolla in kanonen som, ja, byggt av konst. Ja, det där konstverket föreställer en kanon som används inom militären. Ja, mina vänner, det var verkligen fin konst där i museet. Ja, mina vänner, kolla in det platsliknande området där och ja, byggnaden. Ja, trädgården och byggnaden. Ja, mina vänner, här har vi en vacker utsikt över Uppsala och domkyrkan. Där också en utsikt.
Ja, mina vänner, här är en annan fin utsikt över Uppsala. Ja, mina vänner, kolla in skorstenet där och vattentornet där, här i Uppsala. Okej, nu är jag bredvid en kyrka som är närliggande till domkyrkan här i Uppsala. Okej, jag ska gå in i domkyrkan och kolla. Ja, mina vänner, var så fint där inne i domkyrkan, verkligen. Ja, mina vänner, jag är nu bredvid ett av Sveriges mest kända universitet. Ja, jag är bredvid universitetsområdet nu här i Uppsala. Ja, mina vänner, universitetet är Sveriges äldsta. Ja, inte bara i Sverige utan även också i hela Norden, den äldsta. Okej, nu går jag bredvid kyrkogården här i Uppsala. Ja, mina vänner, där har vi en väg som leder till E4:an. Om du ska köra söderut, ja, då kommer du först till Stockholm. Och ja, ska du köra ännu längre söderut, då kommer du till staden jag föddes i, Helsingborg. Ja, om ni kör norrut så kommer ni till Haparanda och senare till Finland. Okej, nu är jag i en park namngiven efter en av Sveriges mest kända katter, Pelle Svanslös. Okej, nu är det dags för mig att sticka till tågstationen. Jag har haft det kul i Sveriges fjärde största stad, Uppsala. Ja, Uppsala är en stad som jag skulle ha besökt 2020 om inte coronan hade ställt till det och varit i närheten. Ja, jag var ju med i ett projekt i min hemstad Klippa i Skåne. Ja, det var en till grupp från Uppsala också i samma projekt. Det hette Volymen på Max, det projektet. Ja, de fick träffa oss i Klippan. Vi skulle ha träffat dem här i Uppsala, men det blev aldrig av på grund av att pandemin började 2020. Ja, men hur som skitsamma. Det som är bra är att jag fått vara här helt själv och få se den här staden. Ja, 2024. Okej, kolla in vattnet som forsar ner genom ån. Okej, nu är jag bredvid en gymnasieskola som grundades samma år som jag föddes, 96. Okej, nu går jag igenom gågatan här i Uppsala. Okej, nu är jag i torget här i Uppsala. Okej, nu är jag bredvid den officiella byggnaden för Uppsala kommun. Okej, seriöst, nu är jag bredvid tågstationen och ska ta tåget härifrån till någonstans i Stockholm. Ja, men ändå, gilla, kommentera och dela. Prenumerera på min kanal. Kolla in andra videoklipp på den här kanalen. Tack för att ni har kollat. Jag hoppas ni gillar det. Vi ses i nästa videoklipp. Hej då, tummarna upp.